Kjell. Jajamän. Oj, vad köper han? Vad köper vet du? Är det putin? Jag tar med mig lite skrifter för dig sen. Jag har lagt upp det. Ja, det är det senaste som kom här i veckan, måndags. Hon borrar det märket. Ja, det är Claes Edenstiernas berättelser om olika saker och hans hela samling där, ja. Väldigt fint. Vill du ha det också? Jag får fundera, jag får titta. Vilken ville du ha? Jag ville ha det märket. Märket, ja. Jaha, vill du... Jaha, är det... 350 för dig då. Ja. Men är det Vikander som ska ha det här? Ja, det är Vikander. Ja. Ja.